när vi har dig på plats så vill vi ha lite hjälp. Så vi ska gå vidare här nu och dela ut pris till årets lag. Ja. Och du har ju en liten fusklapp. Jag har en liten fusklapp här, så då ska jag läsa upp motiveringen till årets lag. Det ska bli jättespännande att se vilka det blir. Men priset tilldelas det lag som under det gångna året har gjort det bästa tävlingsresultatet. Och de nominerade är... Årets lag. Elinor Axelsson Vån och Filip Jönsson, sportskytte. Efter 4 år som konkurrenter i landslaget gjorde duon sitt första mästerskap tillsammans. Det visade sig vara ett vinnande koncept. Deras kombinerade styrkor ledde till ett silver på VM i Australien. Ungdomslandslaget i goalball. Trots stenhård konkurrens stod ungdomslandslaget i goalball för en historisk prestation på ungdoms-VM i Australien. Bronsmedaljen säkrades i slutminuterna efter inte mindre än 2 makalösa upphämtningar. Ungdomslandslaget i goalball har framtiden för sig. Olympic Göteborg, basket. 2019 var Olympic Göteborgs år. Det sammansvetsade laget från västkusten förblev obesegrat i tävlingssammanhang och vann inte bara guld i SJ Basketligans special utan även i en internationell Unified-turnering för klubblag i Bryssel. Och vinnare är... Elinor Axelsson Vån och Filip Jönsson. Titta in i kameran. Stort grattis Elinor och Filip, årets lag. Härligt, och berätta, ni har en egen gala där. Jajamän, det har vi. Vi kan få se här vad ja, vi gör. Ja, vi vill se. Gärna. Här ska vi se. Här har vi Parasportgalan. Härligt. Allihopa är här. Underbart. Berätta, hur kommer det sig att ni är samlade just ikväll? Nu ska vi se. Nu ska jag vända på kameran igen om jag lyckas. Det kan ju Fille få prata om. Ja, vi har faktiskt ett träningsläger här. Fast vi kör en liten minigala för alla skyttar här. Vi var ju så pepp på att vi hade flera nominerade och vi hade en liksom storslagen plan för den här galan. Så då fortsatte vi och gjorde vår egen liten gala så vi kunde få vira tillsammans med alla. Det låter underbart. Vad skulle ni säga, vad är hemligheten, varför är ni ett sånt bra lag? Ja, vi har en sån bra teamkänsla i både mig och Elinor och hela skyttelandslaget faktiskt. Det är alltid kul tillsammans. Så att... Ja, det ser verkligen onekligen ut så. Ni får lägga ut lite bilder i våra sociala medier också så att vi får följa hur ni har det under kvällen. Men, absolut, det gör vi. Stort grattis från oss och stort lycka till på era träningsläger. Tack så mycket. Tack. Tack.